pratar alltid om mina svaga magmuskler, så nu har jag konstaterat att jag måste träna på det lite mera. Och jag vet att jag inte har kunnat få till gym med någon nu, så får jag göra det på Matti. Ska vi se om vi får planka. Hej och hopp! Nåja, vi glömde ta supen vid Solm, så vi får göra det nu. Och så passar jag på att utmana Sofia Hångell, Ann-Sofie Åkerholm och Lea Kari.